walaashay waxay ugu tiri haddii aad weynaatay gabadh weyn baad noqotay waad guursan kartaa. Hamda var 12 år när hon fick sin första mens. Hon var bara ett barn och inte redo att gifta sig och blev så rädd för hon hade ingen aning om varför hon blödde. Det var ingen som hade berättat för henne om mens. Hon saknade mensskydd och fick använda trasor. Och i skolan så fanns inga toalettdörrar. Hamda är en av miljontals flickor som har tvingats att stanna kvar hemma från skolan på grund av sin mens. Vi på Plan International ökar kunskapen kring mens och hygien i samhällen, bland unga flickor och unga kvinnor. Vi delar ut menskit, hygienkit, vi säkrar tillgången till rent vatten och vi bygger säkra toaletter. Hade jag kunnat få henne in i skolan och abla och göra en helikopterstyrmalikern. Som fader är du med och stöttar vårt viktiga arbete med flickor som Hamda. Tack för att du gör det möjligt.